Okej. Vad händer då? Ett morot. Bakgrunden. Bakgrunden. Potatismjöl. Potatismjöl. Havremjöl. Havremjöl. Kokosolja. Kokosolja. Vad är det då? Vatten och jordnötssmör. Ja. Så mycket av det. Så mycket av det. Vilka det är blodet jag får. Oh. Visa Elvis. Oj. Nej. Och sen då? Jag vet. Jag kan inte. Jag måste äta en... Ja. Men hur gör man då? Så! Jag hör dig när jag snickar. Du. Det blir inte lätt. Det är typ lever fast. Är det gott? Oj! Allt det är så med du Vi ska inte äta allt här. Wow! Vilken tårta ni har gjort.
Har du inte bestämt dig? Vad kan du göra? Har du smakat på tårarna?